Anarkister håller varandra i tassarna, händerna, klövarna, tentaklerna, sladdarna, hjulen, klorna. Och om ryggen, kanske. Anarkister håller inte varandra i koppel. Anarkister håller inte någon i koppel. Och ingen håller anarkister i koppel. Titta ner, titta tillbaka, titta inuti, titta inuti den framför dig. Jag är överallt, jag ser dig, jag ser allt du gör. Storebror ser dig. Vid gränser, i affären, på gatan, i parken, inuti tåg och spårvagnar. Jag är till och med på insidan av dina ögonlock. Krossa gränserna så som de krossat dina kamrater. Spräng Sverige och häng patriarkatets soldater. Murarna som skyddar nazifascismen, dess falskhet avslöjas i dödsfeminismen. Död åt kön. Död åt staten. Död åt nationen. Och gör vad du vill med den vita, heterosexuella, medelklass cis-mannen.
man är snäll. Jag dödar en snut ikväll. Det är sånt man gör när man är snäll. Jag dödar en snut ikväll. Det är sånt man gör när man är snäll. Jag är anarkist. Jag är anti-vuxna, anti-köttätare, anti-alla som bestämmer och anti-allt som är tråkigt. Vad heter det? Allt är fluffigt. Allt är rosa och allt är mjukt. Och pastor, är inte Jesus, för Jesus var en söt väg. Hejdå! Hejdå! This is our world now, the world of the electron and the switch, the beauty of the bud. We make use of a service already existing without paying for what could be dirt cheap if it wasn't run by profiteering gluttons. And you call us criminals. We explore, and you call us criminals. We seek after knowledge, and you call us criminals. We exist without skin color, without nationality, without religious bias, and you call us criminals. You build atomic bombs, you wage wars, you murder, cheat, and lie to us and try to make us believe it's for our own good. Yet we're the criminals. Yes, I am a criminal. My crime is that of curiosity. My crime is that of judging people by what they say and think, not what they look like. My crime is that of outsmarting you, something that you will never forgive me for. I am a hacker, and this is my manifesto. You may stop this individual, but you can't stop us all. Okej, vad heter det? Vi kanske har glömt säga att det här är en propagandafilm som vi har gjort. Det är en propagandafilm för att man ska bli, eller liksom för anarkismen. Ja. Jag vet inte om det har framkommit riktigt, men vi vill ju att ni ska bli anarkister. Vi är anarkister. Vi är anarkister. Ja, då kan man ha ganska kul, till exempel. Man kan också ha inte så kul, till exempel. Det är sant. Mm. Men i alla fall, så det här är som propagandafilm. Det kan inte verka så, men det är det. Vad heter det? Barn är bäst. All makt åt barnen. Hejdå! Hejdå!